Det heter experimentell musik, tror jag. Experimentell musik, vad är det? Det är när man experimenterar på scenen. Och inte vet alls vad man håller på med. Men nu gör jag det för er och mig själv. Alla ljud som ni hör kommer från den här basen då. Jag har inte tagit med några ljud förutom den här basrummen. Så det kanske inte låter som en elbas, men det är det. Och så släpper jag ibland, men det är för att jag har liksom spelat in samtidigt som jag spelar jag in och så spelar jag upp det direkt. Så det händer här och nu.